får ni följa med mig på jobbet. Jag håller på med rätt många olika saker och jag tror ni följare här på YouTube ganska sällan vet exakt allt jag gör. Idag är jag på en bensinstation och fotograferar reklamfilmer som informationsfilmer om min nya korv. Jag har nämligen tagit fram en underbart läcker korv som kommer säljas på Cirkel K alla stationerna i under 3 månader ungefär. Den här filmen visar helt enkelt bakom scenerna, behind the scenes, vad jag håller på med. Från tidigt, några hyfsat tidigt uppstigande, jag vägrade att komma så tidigt som jag egentligen var tillsagd att göra. Men i alla fall, 8 fick jag gå upp. Till nu sminkning och sen olika fotograferingar och filmningar och korvätande en masse. Det ska bli väldigt kul. Ganska koll, men då är en kostym kanske för mycket. Men en fluga va? Ja, det tycker jag. Jag tog en Ascot med också, men det om man vill liksom betona gourmetstuket. Då är problemet att den har en liten fläck upp, tycker jag. Den där fick jag faktiskt till Melodifestivalen och köpte, den är perfekt att stå i. Man får bli en decimeter bredare när man sätter sig ner. Se om den spricker, det är. Var kan jag byta om då? Ska vi se där, den stora äran. Jag har fått den stora äran att tillsammans med Cirkel K ta fram en alldeles egen korv. Roll, bara den... Där vi vill ha korv med i bild. Ja, det förstår jag. Men vi börjar med det. Det är fånigt att stå med en korv så här. Okay, du får känna lite själv hur du tycker. Sätter vi den snabbt så tar vi en till utan korv. Tiden får vi göra helt enkelt. Kameran, skulle jag säga, Anna. Hej, jag heter Edvard Blom och jag älskar korv. Den som serveras med tryffelmajonnäs och rostad lök. Den är utsökt. Välkomna smaken! Snyggt! Asbra! Den var asbra, men det kan vara i slutet liksom. Och då får jag en innan jag säger det där så måste jag säga den här. Det där är en riktig kvalitetskorv. Gjord på älgkött och fläsk. Toppad med tryffelmajonnäs och rostad lök. Den smakar som hösten själv. Nu finns den på alla Circle K-stationer i hela landet. Och det är jag som har tagit fram smaken. Jag hoppas den kommer uppskattas. Det var lunch eller? Ja, det var tur. Det är lite svårt att byta om tror jag, för det sitter så med flugor och mickar och allting. Så jag får försöka sitta försiktigt så jag inte spräcker skjortan. Men har vi någon pulkläder eller något så jag inte lägger ner lunch på? Det har de säkert på. Korv! Smakar ju mycket urter. Det är ju kyndel i som... En gammal klassisk tysk korvkrydda, Bohnenkraut kallas det på tyska. Sen är det ju då älgkaraktären som är här köttiga, vilda. Men fläsket sånt som ger fetman och saftigheten så att den inte blir det här hårda, kompakta. Yes. Exakt, det där är skitbra. Kör den igen. Smaker. Kom in och prova själva. Välkomna. Härlig. Jättebra. Bra jobbat. Fan vad du slår på showen när du väl kör. Alltså. Grymt. Kör. Ingen klappa. Just det, fan. Vad jävla tur. Ljudtekniken är inte här. Va? Varsågod. Edvard Blom här. Jag älskar korv. Och ni på Circle K är experter på oss. Därför är det en stor ära tillsammans med er och få fram och lansera en alldeles egen ny som kommer säljas på alla Circle K-stationer i hela landet. Det är trevligt. Jag tycker det har gått väldigt bra med filmerna idag. Nu är det bara stillbilderna som återstår. Det skadar ju inte att jag får äta ganska många av mina egna korvar när jag spelar in filmerna ens. Ska vi ta en där och kika på korven kanske? Ska lyfta den eller bara? Ja, du kan lyfta lite och kika lite. Ja. Där ja. Ska du ta en lukta på korven? Okay. Får vi se vad vi använder sen liksom. Ska vi se. Väldigt fint. Ta en till. Jag kör på lite här nu bara för säkerhets skull. Bra jobbat! Tackar! En dag på jobbet. Jävligt, trevligt. Det är inte bra jobbat. Tack så mycket!
Kan man säga att ditt samarbete med Circle K, det här är din väg in i restaurangbranschen. Det är nu du börjar göra mat på riktigt. Nej, det är nog inte riktigt så ser det. Men det här är roligt. Alltså, jag har ju tidigare gjort kokböcker, jag har haft samarbeten med ett par restauranger tidigare med menyer och så. Det här är ju ett sätt att nå ut till väldigt många. Här är ju faktiskt, även om många läser mina kokböcker och använder mina recept, så tror jag aldrig så många kommer få smaka en smak jag står bakom. Jag vill säga glögg och viner och sprit som på systemet, men det här blir Circle K är ju så stort så det kommer ju bli miljoner som äter min korv antagligen, och det är ju helt otroligt liksom. Gå till en Circle K nära dig och ät den, och ta den gärna med toppingen, alltså med den här tryffelmajonäsen och den rostade löken och brödet, för det är då den verkligen blir som den ska vara. Och gärna en julmust till om det är säsong.